med i Vogue, där finna på Facebook, men det har väckt ramaskri världen runt. Ja. Bara apropå det. Snart blir det dags för luftballong med fallskärmshoppning och medeltidsvecka, men först är det dags att lämna över till nyheterna, för klockan är 11. Välkommen till TV4-nyheterna. Det börjar i London som skakats av kravaller i natt. Det som började som en demonstration mot att polisen skjutit ihjäl en fyrabarnsfar urartade till rena kriget mellan demonstranter och polisen i stadsdelen Tottenham. Hur duktig du är. Bensinbomber ven i luften och tre polisbilar, en buss och flera byggnader brann i norra London.